Tjena. Hallå. Vi fick veta att vi ska ha intervjun här för en stund sen, och så kom det meddelandet att, vad heter det, ni kommer att bli lite sena, och så kommer Felix ut och börjar spela badminton. Är det någonting du vill förklara? Oj då. Jag var tvungen till att vakna till liv, så det är bra att spela lite badminton, tror jag. Jag är uttråkad, men nu är vi här. Ni har som sagt inte sovit så värst mycket, berättar ni här just. Från Sundsvall hit, vad räknar vi, 2 timmar, 3 timmar sömn kanske innan? Ja, vi kom till Finland 1, så vi har tagit en liten powernap på 2-3 timmar. Så var natten sömn nu på eftermiddagen. Men nu är vi i vår form. När ni var på turné med Paramore No Doubt i USA, så kunde man läsa att ni motionerar en del, spelar en del pingis, har jag hört enligt rykten och så vidare. Har ni skippat rock'n'roll-livet och börjat motionera medan badminton här nu för att vakna upp? Är det, jag vet inte, Fredrik, är ni ett motionsband? Nej, vi försöker kanske ha lite 50-50. Lite fest och lite träna. Det är bra. Det är doktorns rekommendation. Inte bara festa, lite sport också. Jag träffade någon förut och pratade alltid av någon konstig anledning Johan som har varit med på alla fester och druckit. Jag tycker alltid, ja, alla var inte med, men Johan var alltid med. Ja, när No Doubt var och lirade någonstans i USA på någon klubb sådär extempor, då var det också ungefär du som var med. Är du den i bandet alltså som alltid är med och festar och de andra som motionerar? Nej, jag... Jo, det är utan. Nej, det är inte. Nej, det är helt jävla galen. Nej. Lite och festa varje dag. Nej, det är okej då. Jag försöker göra lite av det varje. Jag försöker motionera lite, men också försöker vara med och faktiskt njuta och ha det roligt när man är ute på turné. Spännande. Finns det något band som du har druckit under bordet någon gång sådär? Alltså grejen, jag är inte så bra på att dricka faktiskt. Det ser ut som jag har kul på bilderna, men det är så här, om någon bjuder på shot så vet jag att då måste jag liksom gå hem sen. Men ändå så, ja okej då. Så dricker den, sen så vänder man till Felix. Som jag har gjort igen. Jag har druckit shots, nu måste jag gå hem. Så skickar han hem mig. Finns det någon sån där traumashot som du absolut inte mer vill dricka på grund av att det kanske har blivit en och annan för mycket? Whisky, alltså när man shotar det är inte så bra. Inte för bra för mig. Men vi tänkte faktiskt här, Maja är frontfigur, hon fattas ju nu, så vi tänkte att vi måste ju snacka lite om henne och så här. Tycker ni att hon är lite av en diva kanske i sådana här intervjulägen? Är ni mera fria utan Maja när ni ger intervjuer? Vad säger du, Felix? Nej, absolut inte. Jag tror inte det finns några direkta divor i vårt band. Vi har ju intervjuer tillsammans och ibland gör hon själv och ibland gör vi egna intervjuer, så att, det har jag aldrig tänkt på direkt. Men ja, nej. Det känns inte som att det känns lite friare nu när hon är här, att ni får lite säga vad ni vill. Jag säger vad fan jag vill hela tiden. Finns det någon sån här fråga som Maja hemskt ogärna svarar på? Vet du om en sån fråga? Jag kan tänka mig att det är väl uttjatat att få frågan, hur känns det att vara enda tjejen i bandet? Det är en ganska tråkig fråga för alla. Brukar hon svara likadant då, eller varierar hon på svaren för att få lite variation i det? Jag har ingen aning, jag tror hon brukar byta svar. Så att det blir lite roligare. Fredrik, hur är det? Jag tänker sådär, vet du, om jag åker iväg och så att säga fiskar med killarna, man får ut på en grabbhelg och så vidare. Vi kallar det fiska nu, alla vet att vi snackar om det där som Johan tycker om att göra. Nu hänger jag ut det som värsta alkisen här, men okej. Är det skillnad när det tjejer med? Om ni någon tar bruden med på turné och kanske också då, liksom, jag antar kanske Maja är en av killarna i det här läget, men skiljer det sig på något sätt när ni bara är grabbarna och drar fiskehistorier eller sådär när det är någon tjejer med? Ja, lite skiljer det väl alltid, det blir väl naturligt så. Så är det väl om det är en gäng med bara tjejer också, då pratar de kanske på ett visst sätt, men så fort det är en kille med så kanske de ändrar sig lite. Så lite skillnad är det nog, men inte sådär jättestora tror jag. Hej, en grej som jag alltid har funderat på när det gäller stora artister, stora band som ni. Vi är vanliga dödliga om vi kallar oss så. Vi har ju er som ringsignaler. Vem har ni som ringsignaler i er telefon? Eller har ni någon sån iPhonens standard, jag vet inte hur man byter. Ja, jag har också iPhones standardsignal. Det är säkert fruktansvärt kul när det ringer och både sitter och söker. Är det jag? Felix, du då? Vad har du? Jag har samma signal. Jag brukar alltid ha på ljudlös. Mm. Faktiskt, jag har nog ingen signal. Eller jag vet inte. Nej, är du en sån person som inte svarar i telefon? Jo, jag svarar, men jag har den alltid i bakfickan. Men jag tror inte jag riktigt vet vad jag har för signal faktiskt. Mm.
Har du tappat telefon någon gång, du som drar whisky shots och så här då? Nej, den brukar jag aldrig bli av med faktiskt. Det är bra att ha den i bakfickan just, man känner att man har den där när man sitter stabilt någonstans på en gräsmatta. Hej, vi kommer att intervjua Mike Monroe från Hanoi Rocks, eller nu kör han solo. Finns det någonting ni tycker vi borde fråga honom? Jag vet inte om ni direkt kanske är intresserade av att veta någonting om honom, men finns det någonting ni tycker att vi kanske borde fråga? Det är lätt att gömma sig bakom er då ifall det blir någonting hemskt. Nej, jag tror inte jag har något direkt att fråga. Han presenterade oss, om det var förra året eller var det förra året igen? Förra året när vi spelade var det här. Ja. Och nej, jag har inget att fråga. Han verkar vara en trevlig snubbe. Ska vi ta en shot? Frågar han nu. Ska vi ta en shot? Det blir bra. Chefen tackar. Jag och Nicke ska vara i fyllan om 2 timmar. Fint så. Hörni, tusen tack allihopa. Lycka till med spelningen ikväll. Något speciellt vi har att se fram emot? Ja, det blir en överraskning. Okej. Okay. En överraskning. Johan kommer att 2 överraskningar. Vi lägger den ena på Johan och så ser vi vad de andra gör med den andra. Tusen tack killar. Vi fortsätter med lite The Sounds.